Dios les bendiga, mis queridos hermanos. Gud välsigna er, kära bröder. Y pues en esta oportunidad vamos a estudiar un pasaje todos juntos. Och idag så ska vi ta och studera ett bibelställe tillsammans. Y que sea el Señor el que nos hable y nos revele lo que quiere enseñarnos el día de hoy. Och må det vara Gud som tar och lär oss och visar oss det som vi kommer titta igenom idag. Y es un pasaje el cual me impresionó mucho. Och det är en bibelvers som imponerar mig väldigt mycket. Si vamos todos juntos, hermanos, a Juan, Om vi alla går till Johannes evangeliet. capítulo 9. Juan, capítulo 9. Johannes kapitel 9. Hay un título que dice Jesús sana a un ciego de nacimiento. Och som titel så står det Jesus botar en blindfödd. Y vamos a ver de este capítulo el versículo 1 al versículo 12. Och vi ska ta och läsa igenom Johannes kapitel 9, vers 1-12. När Jesus kom gående fick han se en man som var blind från födelsen. Hans lärjungar frågade: Rabbi, vem har syndat, han själv eller hans föräldrar, eftersom han föddes blind? Jesus svarade: Det är varken han eller hans föräldrar som har syndat, utan detta har skett för att Guds gärningar skulle uppenbaras på honom. Så länge det är dag måste vi göra hans gärningar som har sänt mig. Natten kommer då ingen kan arbeta. När jag är i världen är jag världens ljus. När han har sagt detta spottade han på marken, gjorde en deg av salivet och strök den på den blindes ögon. Och sade till honom: Gå och tvätta dig i dammen Siloam. Ordet Siloam betyder utsänd. Där gick han dit och tvättade sig, och när han kom tillbaka kunde han se. Hans grannar och de som förut hade sett honom tigga sade: Är det inte han som är satt och tiggde? Några sade: Det är han, och andra: Nej, men han är lik honom. Själv sade han: Det är jag. De frågade: Hur öppnades dina ögon? Han svarade: Den man som heter Jesus gjorde en deg och smorde mina ögon och sade till mig: Gå till Siloam och tvätta dig där. Jag gick dit, och när jag tvättade mig kunde jag se. Efter att jag hade tvättat mig kunde jag se. De frågade: Var är den mannen? Han svarade: Det vet jag inte. Y así dice la palabra del Señor. Jesús sana a un ciego de nacimiento. Versículo 1. Al pasar Jesús vio a un hombre ciego de nacimiento, y le preguntaron sus discípulos diciendo: Rabí, ¿quién pecó, este o sus padres, para que haya nacido ciego? Respondió Jesús: No es que pecó este ni sus padres, sino para que las obras de Dios se manifiesten en él. Me es necesario hacer las obras del que me envió. Entre tanto que el día dura, la noche viene cuando nadie puede trabajar. Entre tanto que estoy en el mundo, luz soy del mundo. Dicho esto, escupió en tierra e hizo lodo con la saliva y untó con el lodo los ojos del ciego, y le dijo: Ve a lavarte en el estanque de Siloé, que traducido es enviado. Fue entonces y se lavó, y regresó viendo. Entonces los vecinos y los que antes le habían visto que era ciego decían: ¿No es este el que se sentaba y mendigaba? Unos decían: Él es, y otros: A él se parece. Él decía: Yo soy. Y le dijeron: ¿Cómo te fueron abiertos los ojos? Respondió él y dijo: Aquel hombre que se llama Jesús hizo lodo, me untó los ojos y me dijo: Ve al Siloé y lávate. Y fui y me lavé y recibí la vista. Entonces le dijeron: ¿Dónde está él? Él dijo: No sé. Oramos, hermanos. Gracias, Padre, por tu palabra, Señor. Tu palabra es la que nos guía, la que nos enseña, y es la única que puede iluminar nuestro camino, Señor. Estaríamos perdidos sin tu palabra, Señor. Te agradecemos por esta palabra, Señor, y que en este momento, Señor, todos juntos, Señor, podamos entenderla, aprender, estudiarla, y que tú seas el que nos abra nuestro corazón, nuestro entendimiento, Señor, para que sea tu palabra la que nos edifique, Señor. Te rogamos por todas las personas que nos escuchan, que nos ven por el internet, Señor. Ellos también puedan ser tocados por tu palabra, fortalecidos por tu enseñanza, Señor. Y que seas tú en todo momento reinando en nuestros corazones, Señor. Te agradecemos todo esto, te lo pedimos, te lo rogamos en nombre de nuestro amado Señor Jesús. Amén. Esta historia empieza con
hablando de un hombre ciego de nacimiento. Och den här historien börjar då med att det finns en man som var blind. O sea, alguien que no tenía vista, incluso cuando nació no tenía vista. Och det vill säga då en person som inte har kunnat se någonting sedan födseln. Y es interesante porque el escritor hace hincapié en que es de nacimiento. Refuerza la idea. Ja, och Es importante que esta parte fue escrita para hacer notar que esta persona era ciego de nacimiento. och det är viktigt att ta och notera att det här är skrivet att den här mannen var blind sedan födseln. Y yo me ponía a pensar que cuando nosotros nacemos a este mundo, nacemos también ciegos. Och jag började tänka på det och kommer på det att då föds vi alla blinda. Porque no conocemos a Jesucristo. Detta för att vi inte vet om Jesus Kristus. Y si uno se pone a ver a una persona que nace ciega, Och om man ser på en person som vid födseln är blind, uno se puede ver en esa persona que necesita de algo o de alguien para poder caminar en la vida. och då ser man att den här personen behöver någon som hjälper dem att gå genom livet. Si ponemos a ver a esta persona ciega, necesita de algo, como por ejemplo un bastón. Och man behöver något eller någon för att man ska kunna gå. Och om vi ser på den här mannen så ser vi att den här mannen hade behövt någonting som en pinne. Entonces él piensa que puede caminar solo con la ayuda de ese bastón. Och då kan han tänka sig att han kan gå själv då med den här pinnen. Y ese bastón le sirve de apoyo, Och den här pinnen hjälper ju honom. le sirve de referencia. Si hay algo adelante, golpea y sabe que puede golpear algo, por ejemplo. Det hjälper honom att veta av om det finns någonting framför honom så han inte slår sig. Y si alguien quisiera quitarle el bastón, él se aferra, él se agarra del bastón y dice, no, este es mi modo de poder ver. Och om någon kommer och försöker ta bort den här pinnen så säger han då nej, ta inte den här för det här är mitt sätt att se. Y eso yo veo con algunas personas. Och så här ser jag att det är likadant med några personer. Personas que tienen la vista, que no son ciegas, Personer som ser men som personer som inte är blinda men som ser. Ujú. Que son personas que no conocen de nuestro Señor Jesucristo. Det är personer som inte vet av Jesus Kristus. Y que se agarran, que se aferran a un bastón llamado buenas obras. Och de tar och håller sig vid någonting som heter de goda nyheterna. Goda gärningar. Se aferran muchas veces a compararse con otras personas. Estas personas piensan que se agarran en las buenas obras, se quieren comparar con otras personas. Comparar. Och de här goda gärningarna kan man ta och jämföra med personer. Siempre salen con la frase, yo no soy tan malo como esa persona. Och folket med goda gärningar tar och Las personas se comparan con alguien diciendo, yo no soy tan malo como esa otra persona. Och como un criminal, por ejemplo. Och folket tar och då jämför sig själva med andra personer och säger, ja men jag är inte så ond som den här personen. Se me ponen de referencia a un ladrón, a un asesino y dicen, yo no soy tan malo como él. Och man kanske tar och som har oss en referens någon ond person, någon som har varit i fängelset eller någon tjuv eller någon mördare. Y salen a reducir con sus buenas obras diciendo, yo hago actos de caridad, por ejemplo. Och de tar och prisar sig själva och säger då, nej men jag gör saker utav kvalitet. Det jag gör har kvalitet. Y pues en la palabra vemos que no hay justo ni un uno. Ay, se ha hecho pequeñito. Men i ordet så står det att det inte finns någon rättvis, ingen god, inte en enda. Que no hay justo ni un uno. Det finns inte någon god person, inte en enda. Que nuestras justicias son como trapo de inmundicia, también nos dice. Que todas nuestras mejores obras no sirven para nada. Och ordet säger också att våra gärningar här är ingenting, inget gott. Att hur mycket goda gärning vi tror oss göra så hjälper ingenting. Es difícil hacer cambiar de pensar a estas personas que creen en aquello. Och det är svårt att ändra det här tänket på de som tror på detta.
Por otro lado, vemos a una persona ciega que necesita muchas veces de alguien. Och från den andra sidan så ser vi att en blind person behöver oftast någon annan som hjälper dem. Si no tiene ese bastón, busca a alguien que le pueda llevar a algún lugar. Och om den här personen, blinda personen inte har någon pinne eller något hjälpmedel så far de illa. Por ejemplo, si tiene hambre, le dice, hey, llévame a un lugar donde hay comida. Och de kan också, personer runt omkring sig, så de kan fråga säga till dem att om de är hungriga så säger de till den personen att hey, hjälp mig att hitta vägen för jag är hungrig. Y esta persona va a llevarla a la persona ciega al lugar que él conoce. Och den här personen då som hjälper honom tar med den här blinda till en plats där han kan äta. Esta persona ciega no tiene la oportunidad de elegir dónde ir. Och den här blinda personen, han har inga val eller inget val till att, han har ingen alternativ till att välja mellan vart han ska äta. Tiene que depender de esa otra persona. Han måste förlita sig på den här personen som hjälper honom. Y esta situación ocurre con todas las personas que confían en otra persona. Och esto aparece en las personas que necesitan confiar de otras personas. Och det här sker då de personer som behöver någon annan förlita sig på någon så de kan göra någonting. Y esto se ve reflejado en las religiones. Och det här kan man se i att det finns i religioner. Donde hay ciertas personas que les llaman líderes religiosos, les guían hacia un supuesto camino de salvación. Där det finns personer som kallar sig för ledare för församlingen och som tar hela tiden och visar dem vilken väg de ska gå och sådant. Y hay muchas personas que les gusta hacer obras para alcanzar su salvación. Och det finns många personer i världen som också gillar att göra gärningar för att få sin frälsning. Y es interesante porque nuestro Señor Jesucristo, cuando estaba aquí, ya nos advirtió de esa situación. Och det intressanta är att Jesus, då han redan kom på jorden, så tog han och talade om detta för oss. En el capítulo 23 del libro de Mateo, esto lo pueden leer en casa, 5 veces se menciona ciegos a los fariseos. Och en el capítulo 23 de Mateo. Och i kapitel 23 av Matteus evangeliet så kan man ta och läsa att de säger blind åt fariseerna 5 gånger. Les dice 5 veces, ustedes son ciegos, están equivocados. Det står åt fariseerna att de har fel, att de är blinda 5 gånger i det kapitlet. Y si vamos a Lucas podemos leer algo más acerca de llamarles ciegos. Och om vi går till Lukas evangeliet så kan vi se någonting annat om de här så kallade blinda, de här blinda. Lucas capítulo 6 versículo 39 dice, y les decía una parábola, ¿acaso puede un ciego guiar a otro ciego? ¿No caerán ambos en el hoyo? Och då står det då i Lukas kapitel 6 vers 39. Han gav dem också en liknelse. Kan väl en blind leda en blind? Ramla inte båda i gropen? Vemos aquí que estas personas ciegas iban a caer en un hoyo. Han säger att de här blinda personerna skulle då falla i en grop. Y ese hoyo es el infierno. Och denna gropen är då helvetet. Así estas religiones que necesitan muchas veces de ritos y de cosas, de obras para alcanzar una salvación. Så, och likaså är det för de religioner, de trosuppfattningarna som många gånger behöver någon som vägleder dem hela tiden, eller då de gör massa ritualer eller något annat sådant. Así que veíamos una necesidad de una persona ciega de aferrarse a algo o a alguien. Och då kan vi då se hur nödvändigt det är för en blind att ta och hålla sig vid något eller någon. Y podría cualquiera decir, no, yo no estoy ciego. Men man kan ta och säga, men jag är inte blind. Si vamos a Isaías capítulo 59 versículo 10, vemos el profeta Isaías, el nivel de cuán ciego estamos. Men om vi går till Jesaja och läser då och ser hur blinda vi egentligen är i Jesaja 59. Cuán ciegos estamos sin Jesucristo. Hur blinda vi är utan Jesus Kristus. Isaías capítulo 59 verso 10 dice, palpamos la pared como ciegos y andamos a tientas como sin ojos.
tropezamos a mediodía como de noche, estamos en lugares oscuros como muertos. Och då står det i Jesaja 59 kapitel vers 10. Vi måste famla ut efter väggen som blinda, famla som om vi inte hade några ögon. Vi stamplar mitt på dagen som om det vore skymning. Mitt i våran fulla kraft är vi som döda. Dice que tropezamos a mediodía como de noche. Här står det att vi stamplar, att vi faller. En el momento que hay más luz, mediodía, dice que tropezamos, estamos completamente ciegos. Här står det att vi famlar i dagen, mitt på dagen, som om vi vore blinda. Y es que una persona alejada de Dios queda completamente ciega. Och detta för att om någon person går bort från Gud så blir de blinda. No tiene una dirección su vida. Om någon inte är nära vår Herre, vår Jesus, så blir man blir blind som i mörkret. Nadie puede hacer nada con un ciego. Ingen kan göra något som en blind. Y lo que ocurría en ese momento, en el tiempo de donde vivía Jesucristo, Och, en el tiempo de Jesucristo, och under Jesu Kristus tid, la gente, ¿cómo consideraba a un ciego? Podemos ver en Levítico 19. då kan vi se i tredje Moseboken hur folket såg på en blind. ¿Qué podía hacer con el ciego? Vad man kunde göra med den blinda personen. Levítico 19, versículo 14 nos dice: no maldecirás al sordo y delante del ciego no pondrás tropiezo, sino que tendrás temor de tu Dios, yo Jehová. Och då står det i tredje Moseboken kapitel 19 vers 14. Då står det följande: du ska inte uttala förbannelse över en döv, och för en blind ska du inte lägga något som kan falla på. Du ska frukta din Gud, jag är Herren. Entonces esta persona ciega lo único que podía recibir era respeto. Också den enda saken som de blinda kunde få då var respekt. Y se ve en lo que leemos que mendigaba para ganarse su vida. Och vi ser här då att den här blinda personen fick tigga för att kunna klara sig. Y es lo mismo con una persona que no conoce de Cristo, tiene que mendigar amor. Och likadant är det för en person som inte känner till Kristus. Han måste ta och tigga efter kärlek. Tiene que mendigar un poco de compasión de alguien. Han måste ta och tigga lite medkänsla av någon. Y lo único que hacen las personas es dar algo pasajero, como es aquí el dinero. Solo es algo superficial lo que dan las personas. Och det enda som folket gjorde för honom var att ge honom något temporärt, någonting som varade för en stund, som de här pengarna. Por eso me gusta este pasaje, porque nos muestra cuán realmente necesitados estamos de Cristo. Och därför så tycker jag om de här verserna. De visar hur mycket vi behöver utav Jesus. Sin embargo, la Escritura nos muestra algo muy bonito. Utan tvekan så visar Guds ord någonting väldigt vackert för oss. Empieza el versículo 1 como leímos: al pasar Jesús vio a un hombre. Och det börjar med då: när Jesus kom gående fick han se en man som var blind. Entonces Jesús quien toma la iniciativa, no es el ciego. Här säger vi att det är Jesus som tar initiativet. Det är han som gör något och inte tiggaren och inte den blinda mannen. Es Jesús el que toma el primer paso. Det är Jesus som tar det första steget. Es así que Dios tomó ya el primer paso. Och det är så att Jesus tog det första steget. Han tog redan första steget. Así como Jesús mostró esa compasión, esa misericordia al ciego, Dios lo hizo así. Och likadant Así como Jesús, som Jesus tog första steget, så gör han likadant än. Dios también mostró su compasión y misericordia a cada uno de nosotros. Gud tar första steget till oss. Y cualquiera diría: no, ¿cuándo vino a mostrarme Dios su misericordia? Och man kan tänka sig, men när gjorde Gud det här då? När tog han och tog första steget mot oss då? Y la palabra de Dios dice que hace 2000 años Jesucristo ya mostró ese amor de Dios muriendo por nosotros. Och det står här i Guds ord att för 2000 år sedan så föddes då Jesus och dog för oss 2000 år sedan. Y Él, o sea, Dios nos muestra ese amor. Y
compasión, esa misericordia a nosotros. Gud visar den här kärleken för oss genom Jesus Kristus. Él ya dio el primer paso. Han gav redan första steget för oss. Efesios capítulo 2 versículos 4 y 5 nos recuerda de aquello. Och Efesierbrevet kapitel 2 vers 4 och 5 tar och påvisar detta. Nos dice acerca de su misericordia, de su gran amor. Och då står det då, Nos muestra acerca de su misericordia y Ja. de su gran amor. det visar oss av hans nåd och hans stora kärlek han har för oss. Dice, pero Dios, que es rico en misericordia por su gran amor con que nos amó, aun estando nosotros muertos en pecados, nos dio vida juntamente con Cristo. Por gracia sois salvos. Och då står det Efesier kapitel 2 vers 4 och 5. Men Gud som är rik på barmhärtighet har älskat oss med så stor kärlek att fast vi var döda genom våra överträdelser har han gjort oss levande tillsammans med Kristus. Av nåd är ni frälsta. Así como en el pasaje que leímos en Juan capítulo 9, el ciego no merecía ser sanado, ¿verdad? Och så som vi ser här då som vi läser i Johannes då, så ser vi att den här blinde mannen, han förtjänade inte det. El ciego no pidió tampoco sanidad, Och inte ¿verdad? heller tog den här blinda mannen och frågade efter det här. Y es que Jesús fue, se acercó al ciego. Det var så att Jesus kom och närmade sig. Y es así, Dios se acerca a nosotros. Dios ya se acercó a nosotros con el sacrificio de su Hijo. Och så är det med Gud. Han gör så för oss, tar första steget, och han har gjort det redan med Jesus. Leímos en el versículo 2 de Juan que decía, y le preguntaron a sus discípulos diciendo, Rabí, ¿quién pecó este o sus padres para que haya nacido ciego? Nu kommer vi fortsätta läsa Johannes kapitel 9 och läsa vers 2. Så står det, hans lärjungar frågade, Rabbi, vem har syndat, han själv eller hans föräldrar, eftersom han föddes blind? Es interesante ver la actitud de los discípulos. Och här ser vi lärjungarnas, vad de tänker och vad de frågar. Los discípulos estaban siempre con Jesús. De här lärjungarna var alltid med Jesus. Y es interesante ver que pese a que pasaban mucho tiempo con Él, no se dieron cuenta que Él iba a ser misericordia, que más bien ellos salen con una pregunta. Och trots att lärjungarna var mycket med Jesus och de alltid var där med honom, så tog honom och så visste de inte av att Jesus skulle ta och närma sig den här personen då, den här blinda personen. Todavía a ellos les faltaba crecer en misericordia, no fueron y le dijeron, Maestro, allá hay un ciego, ¿lo vas a curar? No salieron con esa pregunta. De saknade fortfarande kunskap och utav nåden, för att annars så hade de agerat, mästare, här finns det en blind person, vi måste ta och hjälpa han eller något. Ellos salen con una pregunta, ¿está sufriendo? ¿Pecó? ¿Qué pasó? Men istället så tar de frågan, men han lider, var det han som syndade eller hans föräldrar? Bien, nosotros sabemos que el pecado trae muerte, trae consecuencias. Och vi vet mycket väl att synden tar och frambringar döden. Det frambringar... Ja. Desde Génesis que vemos Adán y Eva desobedecieron y con ello trajo muerte. Och vi ser redan från första Moseboken att av Adam och Eva, då de syndade, så tog de och frambringade döden för dem. Sabemos en otras palabras que el pecado siempre trae consecuencias. Och vi vet alltid att synden tar och frambringar konsekvenser. Pero a veces muchas personas piensan que cuando alguien sufre es porque tiene algún pecado. Men det är så att många personer nu tänker att då någon lider så är det för att de har syndat. Incluso algunos falsos maestros enseñan aquello. Confiese su pecado, seguramente usted tiene algo oculto. Och det är många mästare, många som leder nu säger också att ta och bekänn dina synder. Det är säkert falska, många falska ledare och sådant säger nu att känn dina överträdelser, dina synder, så det är säkert, du lider säkert för att du har någonting gömt. Pero no siempre así. El hecho que alguien sufra no necesariamente tiene que ser porque hay un pecado detrás. Men det behöver inte vara nödvändigtvis så att om man lider så är det för att man har syndat. Hechos de los Apóstoles, capítulo 28, versículo 4,
nos muestra algo acerca de esto. Och om vi går till Apostlagärningarna kapitel 28 och läser vers 4 så ser vi något om detta. Es un relato acerca del apóstol Pablo. Det är Es en berättelse om aposteln Paulus. donde cuenta que después de que habían estado en el mar durante mucho tiempo, llegan a un lugar llamado la isla de Malta. Och då ser vi här då att då aposteln Paulus tar och går ut till sjöss och sedan så kommer de till då en ö. Y la gente que vivía en esa isla va a dar una opinión, y eso es lo que vamos a leer en Hechos 28:4. Och så ser vi att då befolkningen på den ön efter att Paulus strävade väldigt lång tid till sjöss så säger de en sak här då. Hechos 28, capítulo 28, versículo 4. Cuando los naturales, refiriéndose a los de la isla de Malta, vieron la víbora colgando de su mano, se decían unos a otros: ciertamente este hombre es homicida, refiriéndose a Pablo, a quien escapando del mar la justicia no deja vivir. Och då står det i Apostlagärningarna kapitel 28 vers 4. När de infödda såg ormen hänga från handen på honom. De infödda vill då säga befolkningen på ön. När de såg ormen hänga från handen på honom sade de till varandra: den där mannen måste vara mördare. De talar om Paulus. Han har räddats från havet, men rättvisans gudinna ville inte att han skulle få leva. Y si continuamos leyendo el capítulo, vemos que Pablo no sufre ningún daño. Och om man fortsätter läsa ur det här kapitlet så ser man att Paulus inte led av någonting. Han fick ingen skada. Y era una forma de mostrar una señal de apóstol. Och det här var ett sätt att visa Sí, era para demostrar que él era un apóstol. och det här var ett sätt att visa att han var en apostel. Que incluso una mordedura de serpiente no le haría nada, o de víbora. Que la mordedura de la víbora. Och det visar att till och med ett ormbett inte hade skadat honom på något sätt. Que el veneno de víbora no lo mataba. Och att visa att att det giftet som han fick i sig inte tog och dödade honom. Pero en ese momento probablemente el apóstol sintió dolor, sintió sufrimiento. Men troligtvis var det så att Paulus han tog och han fick ont av det här bettet. Han fick nog säkert ont av det. Pero era porque Dios tenía un plan. Men detta var för att Gud hade en plan för honom. Mostrar al resto que él era un apóstol. Och detta var att visa att han var en apostel. Y aquí vemos Pablo, alguien que seguía a Jesucristo, está sufriendo. Och här ser vi att Paulus, någon som följde efter Jesus, han tog och led. Así que podemos pensar de esta situación, si alguien que sigue a Dios, Och då kommer vi ta och tänka på det här sättet att om någon följer efter Jesus, om någon går med Jesus, toda persona que sigue a Jesús y sufre en algún momento, och alla de som går efter Jesus, som följer efter Jesus men som lider, es una oportunidad para que se manifieste la gracia y la misericordia de Dios. och vi måste tänka att det här är ett tillfälle för dem att ta och hålla sig fast vid Guds nåd, hålla sig fast vid Gud. Y muchas veces en situaciones como milagros o cosas sobrenaturales. Milagros. Miracles. O sea, Dios puede mostrar milagros en esa situación. Och Gud, då måste man tänka att Gud kan visa då under och mirakel under de tiderna. Continuamos en el versículo 3 y 4, donde decía, de Juan 9, decía que Jesús respondió: no es que pecó ni sus padres, sino para que las obras de Dios se manifiesten en él. Es necesario hacer las obras del que me envió, entre tanto que el día dura, la noche viene, cuando nadie puede trabajar. Och då står det, om vi fortsätter läsa ur Johannes evangeliet kapitel 9 och vers 34 så står det: Jesus svarade: det är varken han eller hans föräldrar som har syndat, utan detta har skett för att Guds gärningar skulle uppenbaras på honom. Så länge det är dag måste vi göra hans gärningar som har sänt mig. Natten kommer då ingen kan arbeta. Nuestro Señor Jesucristo resalta que la ceguera no es una razón de pecado, sino que es para que la obra de Dios se manifieste. Och då tar Jesus här då och säger då att klargör att
den här blinda mannens blindhet inte var för någon synd, men utan så att Gud kunde göra sin vilja. Y es que a través de esa situación de dolor, de sufrimiento, Dios iba a mostrarse sobre él. Och att det ville påvisa att även trots lidelser eller problem eller bekymmer så kommer Gud göra sin vilja. Y a veces el Señor a las personas que no conocen de Cristo las lleva muchas veces a estas situaciones de dolor y sufrimiento para que puedan conocerle. Och till de som inte har lärt känna Jesus eller som har följt Jesus, så tar Gud och låter detta ske för dem så att de kan en dag komma i tron till honom. Y esta persona ciega recibe una doble bendición. Och här ser vi att den här blinda personen får en dubbel välsignelse. La primera bendición es esa vista física. Och den första välsignelsen är då den att han kunde se då fysiskt, han kunde då se med sina ögon. Y la otra bendición es una vista espiritual. Och den andra välsignelsen han får är då en ögonöppnare andligt. Si vamos a Juan capítulo 9 versículos 35 y 38. Och om vi går till Johannes evangeliet kapitel 9, samma kapitel men vers 35 och läser verserna 35 och 38. Oyó Jesús que le habían expulsado, refiriéndose al ciego, y hallándole le dijo: ¿Crees tú en el Hijo de Dios? Y él dijo, versículo 38, y él dijo: Creo, Señor, y le adoró. Och då står det här i Johannes 9 vers 35. Jesus fick höra att han hade drivit bort honom, det vill säga den blinda mannen. Och när han fann honom sade han: Tror du på människosonen? Och så i vers 38. Då sade mannen: Jag tror, Herren, och han tillbad honom. Recibió vista y también recibió el de reconocer a Cristo como su Señor. Han fick först då sin syn, och så den andra välsignelsen var att han fick lära känna Jesus och tillbad honom. Qué bonito, una doble bendición. En väldigt fin dubbel välsignelse han får här. Y esa era la obra que estaba haciendo el Señor. Och det här var den verket som Gud gjorde med honom. Y cuando leíamos, cuando decía Jesús, me es necesario hacer las obras del que me envió, Och som Jesus, en el versículo 4, som Jesus säger då att så länge det är dag måste vi göra hans gärningar som har sänt mig. uno podría preguntarse, ¿qué otras obras más? Björnika? Och då kan man ta och fråga sig, vilka andra gärningar kan man göra då? Juan capítulo 17 verso 4 vemos algo acerca de las obras. Och om vi går till Johannes evangeliet kapitel 17 istället och läser vers 4. Eran obras que glorificaban al Padre. Och här ser vi om gärningar som tar och helgar Gud. Juan capítulo 17 verso 4 dice: Yo te he glorificado en la tierra, he acabado la obra que me diste que hiciese. Och då står det då i Johannes 17:4. Jag har förhärligat dig här på jorden genom att fullborda det verk som du har gett mig att utföra. Todo lo que hacía nuestro Señor Jesucristo era para glorificar al Padre. Allt det som Jesus gjorde här på jorden var för att förhärliga Gud. La pregunta es, como seguidores de Cristo, como hijos de Dios, nosotros estamos glorificando a Dios con todo lo que hacemos. Och frågan för oss då är då att vi som troende, vi som kristna, tar vi och gör allt det vi gör för att förhärliga Gud. Es una pregunta bien profunda, porque muchas veces de las actividades que hacemos, muchas de las cosas no glorifican a Dios. Och det här är en väldigt djup fråga, för att många saker av det man gör är inte alltid för att förhärliga Gud. Necesitamos corregir las cosas que hacemos y pensar que todas las cosas que hagamos siempre glorifiquen a Dios. Vi måste ta och reflektera över detta och tänka på vilka saker som förhärligar Gud och de som inte. Seguir el ejemplo de nuestro Maestro Jesucristo, que Él glorificaba a Dios. Att ta och följa efter exemplet som vi fick, Jesus här på jorden, att göra så som han förhärligar. Allt det man gör förhärligar Gud.
Volviendo al versículo 5 de Juan 9, dice, entre tanto que estoy en el mundo, luz soy del mundo. Och om vi återvänder till Johannes 9 och vers 5. När jag är i världen är jag världens ljus. Decíamos que solo Cristo nos puede quitar esa ceguera de nacimiento. Och vi sa då att det var Jesus Kristus som endast han kunde ta bort den här blindheten från oss. Y el apóstol Pablo en la segunda carta de Corintios lo expresa de una manera muy clara. Och aposteln Paulus då talar om detta då i andra Korinthierbrevet kapitel 4 vers 6. Dice 2 Corintios capítulo 4 versículo 6, porque Dios que mandó que de las tinieblas resplandeciera la luz es el que resplandeció en nuestros corazones para iluminación del conocimiento de la gloria de Dios en la faz de Jesucristo. Andra Korinthierbrevet kapitel 4 vers 6 står det följande. Ty Gud som sade, ljus ska lysa ur mörkret, har lyst upp mitt hjärta för att kunskapen om Guds härlighet som strålar från Kristi ansikte ska sprida sitt ljus. Podríamos ver que está ahí condensado toda esta historia. Primero alguien en tinieblas, resumida, ¿no? Está resumida toda esta historia. Alguien en tinieblas y luego en su corazón resplandece esa luz. Och här ser vi då en sammanfattning av det som vi läste om den blinda mannen. Någon som är i mörker, i total mörker, och som sedan lyses upp här. Y dice que es para la gloria de Dios. Och här ser vi att det här är till Guds härlighet. Y así como nosotros ahora somos seguidores de Jesucristo, Och likt oss som vi är då följare utav Jesus, creemos en Jesucristo y en lo que Él hizo, så tror vi på Jesus Kristus och det som han har gjort. y con ello somos adoptados a la familia de Dios. Och genom honom så är vi adopterade som Guds barn. En Juan capítulo 12 versículo 36 nos hace recuerdo de aquello. Och i Johannes evangeliet kapitel 12 vers 36 påminner oss om detta. Dice que si ya conocemos a Jesucristo, sigamos en ese camino. Och här talar det om vi känner till Jesus Kristus så fortsätt gå i hans stigar. Dice, entre tanto que tenéis la luz, creed en la luz para que seáis hijos de la luz. Juan capítulo 12 versículo 36. Och då står det då i Johannes evangeliet kapitel 12 vers 36. Tro på ljuset medan ni har ljuset så att ni blir ljusets söner. Y también nos dice que debemos seguir andando en esa luz. Och här står det också att vi ska fortsätta gå i det här ljuset. Primera carta de Juan capítulo 1 versículos 6 y 7 nos hace recuerdo de andar en esa luz. Och i första Johannesbrevet kapitel 1 vers 6 och 7 andar en la luz de Cristo. så talar det om att gå i ljuset, att gå i Kristus ljus. Y nos dice, si decimos que tenemos comunión con Él y andamos en tinieblas, mentimos y no practicamos la verdad. Pero si andamos en luz, como Él está en luz, tenemos comunión unos con otros, y la sangre de Jesucristo su Hijo nos limpia de todo pecado. Och då står det då i Johannes första brev kapitel 1 vers 6 och 7. Om ni säger att vi har gemenskap med honom men vandrar i mörkret, ljuger vi och handlar inte efter sanningen. Men om vi vandrar i ljuset liksom han är i ljuset, då har vi gemenskap med varandra. Och blodet från Jesus, hans son, renar oss från all synd. Si hacemos obras de la oscuridad, del mal, hacemos obras malas, dice aquí, ¿no? Mentimos y no practicamos la verdad. Här står det att om vi går i mörkret och gör det som är ont, gör det som är utav mörkret och säger att vi handlar i ljuset, så ljuger vi. Vi ljuger då här, står det. Aquí nos anima a que sigamos en el camino de la luz. Och det här vill då uppmana oss till att fortsätta gå i ljuset, att fortsätta i ljusets stigar. Esa luz que es Cristo en nuestras vidas. Och det ljuset som är Jesus Kristus, vårt ljus. Versículos 6 y 7 de Juan 9, seguimos estudiando. Och sedan i vers 6 och 7 i Johannes evangeliet kapitel 9, om vi återvänder dit.
capítulo 9, versos 6 y 7 decía, dicho esto, escupió en tierra e hizo lodo con la saliva y untó con el lodo los ojos del ciego y le dijo, ve a lavarte en el estanque de Siloé, que traducido es enviado. Fue entonces y se lavó y regresó viendo. Och då står det, när han hade sagt detta spottade han på marken, gjorde en deg av saliven och strök den på den blindes ögon och sade till honom, gå och tvätta dig i dammen Siloam. Ordet Siloam betyder utsänd. Då gick han dit och tvättade sig, och när han kom tillbaka kunde han se. Aquí vemos una forma muy interesante de sanación al ciego. Och här ser vi en väldigt intressant sätt att bli helad på. Dice que le colocó lodo con saliva en los ojos. Här står det att han stoppar deg med ett spott på ögonen. Y esto podría significar para alguien que no conoce de Jesucristo, Och det här kan betyda för någon som inte känner till Jesus Kristus. que es necesario que se quite la suciedad del pecado. Och att det här kan då för en som inte tror på Jesus betyda att man måste ta bort det orena från sig, tvätta bort sig det onda. Y así vendrá con esa vista, con esa salvación para él. Och att så kan den här välsignelsen komma över dem med det här helandet över honom. Y quitarse esa suciedad del pecado requiere de humildad. Och att ta bort den här synden, att ta bort den här onda, och ett krav för det är att man tar bort det onda ur sig. Y pedir que Jesús sea su Señor y Salvador. Att man gör det ödmjukt och att be att Herren är ens frälsare. Salmo 32, Och, verso 5. och i Psaltaren 32, vers 5. Yo creo que cada uno de nosotros nos acercamos a Cristo la primera vez reconociendo nuestro pecado, como lo dice en este salmo. Och jag tror att vi alla har tagit steget fram till Herren genom att ta och erkänna våra synder, så som det står här i Psaltaren 32, vers 5. Dice, mi pecado te declaré y no encubrí mi iniquidad. Dije, confesaré mis transgresiones a Jehová y tú perdonaste la maldad de mi pecado. Och då står det i Psaltaren 32, vers 5, så står det: då uppenbarade jag min synd för dig och överskyllde inte min missgärning. Jag sade, jag vill bekänna för Herren mina överträdelser. Då förlät du mig min synds missgärning. Es necesario que cuando alguien se acerque a Cristo reconozca que es pecador y que necesita de un Salvador. Det är nödvändigt för en person att ta och erkänna sina synder för Kristus. También es necesario que esa persona se dé cuenta que él ya no va a dirigir más su vida, sino que Jesucristo va a ser su Señor. Och det är också nödvändigt för dem att veta av, att erkänna att de inte längre kommer ta och leda sitt liv med att det är Jesus Kristus som gör det i deras liv. Y aquí vemos en Juan, cuando leíamos, ¿qué hizo el ciego? Och här ser vi vad den blinda mannen gjorde i Johannes evangeliet. El ciego no discutió con el Señor Jesucristo. Här ser vi inte att den blinda mannen tog och diskuterade med Jesus. Tal vez se había preguntado, ¿por qué hiciste esa forma para sanarme? Han tog inte fråga varför jag gjorde det på det här sättet. No le preguntó, ¿por qué me salvaste? Eller han frågade inte heller, varför har du räddat mig? ¿Por qué me estás sanando? Eller varför vill du hela mig? No fue rebelde. Han var inte motsträvig. ¿Qué es lo que hizo el ciego? El ciego tuvo fe en las palabras de Jesucristo. Men vad var den här blinda mannen gjorde? Jo, han hade tro på Jesus. El ciego oyó y obedeció. Den blinda mannen, han hörde och han gjorde. Obedeció la palabra de Jesucristo. Han lydde Jesus ord. Y eso es lo que también el apóstol Pablo recordaba en Romanos capítulo 10, verso 17. Och det är samma sak El apóstol Pablo. så det är samma sak ju aposteln Paulus och visa oss då i Romarbrevet 10:17. De un verso que muchas veces lo hemos leído, pero que siempre nos hace recuerdo, que dice, así que la fe es por el oír y el oír por la palabra de Dios. I Romarbrevet 10, vers 17 står det: så bygger tron på förkunnelse och förkunnelsen på Kristi ord.
El ciego escuchó Den blinda mannen, han hörde, y escuchó la palabra de Dios. och han hörde Guds ord. Y como consecuencia Och så konsekvens tuvo vista. fick han syn. Así que es una llamada para que nosotros tengamos fe en Jesucristo Så det här är ett rop för oss att vi ska tro på Herren Jesus Kristus. y obedecer a Jesucristo. Och att lyda honom också. Versos 8 y 9 de Juan 9 decía que entonces los vecinos y los que antes le habían visto que era ciego decían, ¿no es este el que se sentaba y mendigaba? Unos decían, él es, y otros, a él se parece. Él decía, yo soy. Och då står det i Johannes 9 och vers 8 och 9, och vi återvänder ditåt. Så står det: hans grannar och de som förut hade sett honom tigga sade, är det inte han som satt och tiggde? Några sade, det är han, och andra sade, nej, men han är lik honom. Själv sade han, det är jag. Aquí vemos confusión en los vecinos. Här ser vi att grannar, de vart förvirrade. Había pasado algo imposible. Någonting omöjligt skedde. Alguien que estaba ciego toda su vida de repente ve. Någon som var blind hela sitt liv, och sen säger han, så kan han se. Era un cambio enorme. Det var en stor skillnad, en stor byte, någonting som bytte stort. Y es así cuando Cristo toca nuestros corazones. Hay un cambio enorme en nosotros. Och det är likadant är det då Jesus Kristus tar rör oss, då han är med oss. Vi tar och ändras väldigt mycket. Y las personas que nos conocían con la vida de antes, ellos mismos también muchas veces nos desconocen. Och likadant är det så för de runt omkring oss, att de blir väldigt förvirrade. De som då kände oss tidigare, innan vi lärde känna Jesus Kristus, det blir så att de inte känner igen oss längre. Ya somos distintos de lo que éramos antes. Vi är annorlunda från hur vi var. Y así como en la historia de este ciego, la gente no nos reconoce. Och likadant som det är för de här personerna som kände den blinda mannen, så kände de inte han längre. Ahora nosotros vivimos en santidad. Nu så lever vi i helighet. Ya no nos contaminamos con el pecado. Nu tar vi inte och kontaminerar oss själva med synden längre. Por ello dejamos las cosas que antes nos gustaba. Vi tar och lämnar det som vi en gång tyckte om. Las cosas malas que muchas veces nos llenaban nuestro interior. De onda saker som tog och förvrängde och förstörde vårt inre. Cada uno sabe las cosas malas que antes le llenaba a uno. Vi alla vet av dessa onda ting som vi en gång gjorde, som förstörde oss. Y se ve a los ojos del resto que hay ese cambio. Och man ser i de andras personerna att de ser att någonting har ändrats. Att de har ändrat. Y es que tenemos una nueva naturaleza. Och detta är för att vi har en annan natur. De esto hablaba el apóstol Pablo en la segunda carta de Corintios. Och utav detta så talade aposteln Paulus i Korintierbrevet. Andra Korintierbrevet. Segunda de Corintios capítulo 5 versículo 17. I andra Korintierbrevet kapitel 5 vers 17. De modo que si alguno está en Cristo, nueva criatura es. Las cosas viejas pasaron, y aquí todas son hechas nuevas. Och så står det andra Korintierbrevet kapitel 5 vers 17. Så står det: den som är i Kristus är alltså en ny skapelse. Det gamla är förbi, något nytt har kommit. Nueva criatura, aquí nos dice. Här står det en ny skapelse. Y si es que vemos a alguien que se llama cristiano, pero siguen las cosas de su anterior vida, no creo que sea una nueva criatura. Och om man ser någon som kallar sig för kristen. Om vi ser någon som kallar sig för kristen, men fortsätter leva i det gamla och fortsätter synda, så tror jag inte att han är en kristen. Es como en esta historia, el ciego ve o el ciego no ve. No hay un término medio. Och det är som den här historien med den blinda mannen. Antingen så ser man eller så ser man inte. Det finns inga mellanting. Y es así, la persona es una nueva criatura o no lo es. Och likadant är det att man är att man kan antingen vara en nyskapelse eller så är man inte det.
Y hay algo interesante, la respuesta que dice la persona sanada, dice, yo soy. Och det är någonting väldigt intressant med det den blinda mannen svarar. De som vart förvirrade, han säger, detta är jag. Y es que nosotros también estamos llamados a decir, yo soy. Och vi är också kallade till att säga, detta är jag. Yo soy el sanado por Cristo. Jag är den som har helats utav Kristus. Yo soy su seguidor de Cristo. Jag är en följare utav Kristus. Yo soy un hijo de Dios. Jag är en Guds son. Yo soy santo porque mi Dios es santo. Jag är helig för att Gud är helig. Estamos llamados a ser valientes y decir yo soy. Vi är kallade till att vara modiga och säga detta. Versículos 10 y 11 continuamos en Juan 9. Och i verserna 10 och 11 så, om vi fortsätter. Y le dijeron, ¿cómo te fueron abiertos los ojos? Respondió él y dijo, aquel hombre que se llama Jesús hizo lodo, me untó los ojos y me dijo, ve al Siloé y lávate. Y fui, y me lavé y recibí la vista. Och då står det då i vers 10 och 11. Det frågade, hur öppnades dina ögon? Han svarade, den man som heter Jesus gjorde en deg och smorde mina ögon och sade till mig, gå till Siloam och tvätta dig där. Jag gick dit och när jag tvättade mig kunde jag se. La pregunta que decía, ¿cómo te fueron abiertos los ojos? Den här frågan, hur öppnades dina ögon? Quizás es la pregunta más importante para este hombre. Det här kanske är den viktigaste frågan för den här mannen. Porque fue una oportunidad para testificar de Cristo. Att det här var Para hablar de Cristo. Det här var en möjlighet för att tala om Jesus. De lo que Cristo había hecho en su vida. Att tala om det som Kristus hade gjort i hans liv. Y es que vieron a alguien distinto y él podía explicar por qué era distinto. De där personerna såg en ny människa, en annan människa och frågade då om detta. Y la pregunta para nosotros sería si es que los que nos conocen nos ven distintos. Och en fråga till oss alla är då om någon som vi känner till ser oss så här, ser oss som ny person. Y podemos decir con esa certeza como este ciego, ¿fue Cristo el que me sanó? Kan vi då ta och säga, det är Jesus Kristus som tog och helade mig? No perdamos la oportunidad de compartir acerca de Cristo cuando alguien pregunta por qué tienes una sanidad, por qué eres distinto. Eller om någon kommer och frågar oss, varför är du så annorlunda från alla andra? Varför är du så här? Så är det en möjlighet för oss att tala om Jesus. Y algo interesante también de la respuesta de este hombre ciego sanado. Och en annan sak till som är intressant och viktigt att se av det svaret som den här blinda mannen ger. Él reconoce que Jesús es el que le ordenó y le dijo qué hacer. Han visste att det var Jesus som sa till honom att han skulle göra detta. No se da el crédito de que ha sido sanado él mismo. Han tar inte och förhärligar sig själv eller skryter om sig själv och säger att det var jag själv som gjorde det. Reconoce que el Señor, Él fue el Todopoderoso que le sanó. Han erkände att det var Jesus som tog och gjorde detta. Y es así para toda persona Och så är det till alla personerna. que debe reconocer que Dios es el que salva, que Cristo hizo la obra. Att det här är till oss också, att det är Kristus som gör de här verken. Hay algo interesante en este hombre también. Det finns någonting väldigt intressant av den här mannen också. Si uno lee todo el capítulo 9, Om man läser hela kapitel 9 vemos cómo cambió su forma de ver acerca de Jesucristo. och hans sätt att se på Jesus Kristus ändrades. En el versículo 11 vimos hablando acerca de Cristo, se refirió como hombre. Och vi ser här i vers 11 att den här mannen talade om Jesus Kristus som en människa. Dice, aquel hombre que se llama Jesús. Han säger den mannen som heter Jesus. En el versículo 17 vamos a ver al mismo hombre sanado cómo se expresa acerca de Jesús. Och om vi går till vers 17 istället så ser vi samma person hur han tar och förklarar Jesus. Vemos versículo 17, dice, entonces volvieron a decirle al ciego, ¿qué dices tú del que te abrió los ojos? Y él dijo, que es profeta. Och då frågar då
de andra personerna och frågade därför den blinde igen. Vad säger du om honom som öppnade dina ögon? Han svarade, en profet är han. Y subió de hombre a profeta. Och från en man till en vanlig man så tar han och lyfter han som en profet. Y en el versículo 38, que ya lo leímos, Och i vers 38 som vi redan har läst, dice, y él dijo, creo, Señor, y le adoró. då står det här att den här blinda mannen, att den här som var blind man, den här personen som var blind, han säger, jag tror, Herre, och han tillbad honom. Fue un proceso. Lo reconoció primero como hombre, luego como profeta y ahora es su Señor. Och den här ändrades, den här var en process som gick då från man till profet och sen till Herre. Y esto ocurre con nosotros. A medida que más conocemos del Señor, nos parece mucho más grande. Och likadant är det för oss. Ju mer vi lär känna Jesus så blir han ännu större för oss. Y la oportunidad de conocerlo día a día está en estudiar su palabra. Och det här sättet att lära känna av honom mer och mer är att läsa ur hans att läsa ur hans ord. Y todavía queda nuestra esperanza de conocerlo un día. Och våra hopp av att lära känna honom en dag finns än. Y seguir conociéndolo y estar con él en la eternidad. Och att vara med honom, att följa honom för all evighet. Qué afortunados deberíamos sentirnos. Hur väldigt lyckliga vi borde känna oss för detta. Y si uno pone en contraste cuando conocemos a una persona cualquiera, Och todo lo om man jämför då vi får lära känna till en annan person som vi inte vet av tidigare. vemos, a medida que conocemos más de esa persona, conocemos más muchos acerca de, por ejemplo, de sus debilidades. Och desto mer tiden går med den där personen då, så får vi då veta mer och mer av honom. Vemos a veces sus defectos. Vi ser hans fel, hans defektos. Hans svagheter. Y hasta muchas veces esas personas que conocemos nos abandonan. A veces esas personas que conocemos nos abandonan. Och ibland så den här personen som vi känner till tar och lämnar oss. Cristo nunca nos va a abandonar. Men Kristus kommer aldrig att lämna oss. Nos rescató de esa ceguera, Han tog och räddade oss från den här blindheten. de estar alejados de Dios. Och att ta bort då den här stunden då vi var långt borta från Gud. Puso su vida, Han tog sitt liv. cada gota de esa sangre preciosa derramada, Alla de där dropparna utav blod för oss. para darnos una oportunidad de verlo a Él y estar en la eternidad con Él. För att ge oss en chans så att vi kan vara med honom i all evighet. Versículo 12 de Juan 9. Sí, 9:12 todavía esto, perdón. Versículo 12 decía, entonces le dijeron, ¿dónde está Él? Y Él dijo, no sé. Och i vers 12 ur Johannes kapitel 9 då står det, de frågade, var är mannen? Och mannen svarade, det vet jag inte. Los vecinos preguntaban, ¿dónde está Él? Och de här grannarna, de frågar han, vart är han då? Es curioso ver la actitud de estos vecinos. Det är intressant att se de här grannarnas reaktioner. No vemos que ellos dieron gloria a Dios, por ejemplo. Vi ser här att de inte gav den här tacken till Gud. No fueron y lo abrazaron al ciego y gloria a Dios, no, no se ve eso. De gick inte till honom och kramade honom och tog och tillbad Gud. Más bien es una pregunta rápida de ¿dónde está Él? Men istället så ger de en snabb fråga och frågan, vart är han då? Y esta es una excusa que muchas personas ponen. Och det är en ursäkt som många personer tar och ger. Les hablamos de Cristo, les hablamos de Dios. Att vi tar och talar om Jesus eller Kristus eller Gud till dem. Y ellos salen con ¿dónde está Él? Och så kommer de med, vart är han då? Quieren buscar una existencia física. De vill leta efter en fysisk form utav honom. Y como no hay algo físico, dicen entonces Dios no existe. Och eftersom han inte är fysisk så frågar de, vart är han då? Nosotros podemos hablar acerca de Cristo
Vi kan tala om Kristus. Podemos contar de la obra que hizo con nosotros. Vi kan tala om de gärningar som han har gjort för oss. Pero mientras esa otra persona que escucha acerca de ello no tiene un encuentro con Él, Men medan den där personen som vi talar med inte har haft ett möte med Gud, quedará ciega. så är han blind. No podrá ver con ojos espirituales, con esos ojos que vemos a Cristo. Han kan inte se med de här andliga ögonen. För han No. inte har dem. No podrá entender nuestra vida. Han kan inte förstå våra liv heller. Y eso lo expresaba el apóstol Pablo en la primera carta de Corintios, capítulo 2, versículo 14. Och det tog aposteln Paulus att tala om i första Korinthierbrevet kapitel 2, vers 14. Que decía, pero el hombre natural no percibe las cosas que son del Espíritu de Dios, porque para él son locura, y no las puede entender, porque se han de discernir espiritualmente. Och det står det då i första Korinthia kapitel 2, vers 14. Den oandlige tar inte emot vad Guds ande säger. Det är en dårskap för honom och han kan inte förstå det eftersom det måste bedömas på ett andligt sätt. Hasta que una persona no tenga un encuentro cara a cara con Cristo, Ända tills en person har inte haft en mötet med Gud ansikte mot ansikte. y que Cristo en su misericordia lo toque, Och att Kristus med sin medlidande, med sin nåd tar och rör honom. le abra sus ojos, le quite esa ceguera. Och öppnar hans ögon och tar bort den här blindheten från honom. Las personas no entenderán nuestro gozo. Så kommer personen inte att förstå våran röst. De todo este pasaje que hemos leído y estudiado hoy, Och av allt detta som vi har läst idag nos podríamos quedar con dos aplicaciones prácticas. så kan vi ta och bevara två praktiska saker. Para aquel que no conoce a Jesucristo, För de som inte känner till Kristus, el que todavía está ciego, som fortfarande är blind, vimos la historia de este ciego så ser vi den här historien om den här blinde mannen que fue bendecido física y espiritualmente som vart välsignad både fysiskt och andligt a través de su fe y de obedecer la palabra de Jesucristo. genom att hans tro och att lyda Herrens ord. Es una invitación para que él también pueda acercarse a Cristo. Det är också en inbjudan till honom att gå efter Kristus, Él está lleno de amor y misericordia. som är fylld utav kärlek och nåd. Acérquese en oración. Gå nära Herren med bön, Así como este ciego, límpiese de toda suciedad, de todo pecado. så som den här blinde mannen som gjorde att ta bort all sin synd, Confiese su pecado a Dios att ta och bekänna sina synder inför Gud y deposite su fe en Jesucristo como Señor y Salvador. och att stoppa all tro på Herren Jesus. Y por otro lado, la segunda aplicación práctica Och från den andra sidan, den andra praktiska saken vi kan ta med oss para todos los que hemos recibido ya esa vista, esa sanidad, för alla oss som redan har tagit emot Herren Jesus, para todos los que estamos con este camino a la salvación. till alla som är redan på välsignelsens väg. Muestre que usted es una criatura nueva Visa att ni är en ny skapelse a través de testimonio de vida y de palabra. genom En su forma de comportarse y cómo habla. genom att visa ert sätt att på det sättet ni lever, Y que todas esas cosas glorifiquen a Dios. och att allt det ni gör är för att förhärliga Gud. Diga con valentía, yo soy Säg med mod att Yo soy seguidor de Cristo. jag är en Kristus följare. Y en sus oraciones agradezca a Dios que tuvo misericordia, Och i era böner att ta och tacka Herren que no le dejó ciego som inte lät er bli blind y que no permite que cayamos en ese hoyo que era el castigo eterno. och låt oss inte ta och ramla i den här gropen som var döden. Dios les bendiga, mis queridos hermanos. Gud välsigne alla.